Gunilla Perssons okända avtal med exet får svindlande summa av Erikas pappa varje månad. Gunilla Persson säger själv att hon har utgifter för 800 000 kronor varje månad, men nu när pengarna hon fick för att göra svenska Hollywoodfruar tagit slut undrar många hur hon kan försörja sig. Här är svaret. Med pengar från Erikas pappa. En man som inte kan försörja sin kvinna är ingen riktig man enligt min åsikt, har hon sagt till Göteborgs-Posten. Hon nådde inte riktigt hela vägen fram till finalen i Melodifestivalen, men var ändå hyfsat nära. Gunilla Perssons, 65, bidrag, I Won't Shake, Lala Gunilla, tog sig till det nya kvalet, men fick inte tillräckligt mycket röster från folket för att ta en av de två åtråvärda finalplatserna. Jag gjorde vad jag kunde och när man gjort allt man kan och inte kommit vidare, trots att det verkar som att jag faktiskt är mycket populär, vet jag inte vad jag ska säga. Det är upp till tittarna, säger hon till Aftonbladet. Läs mer, Erika Perssons nya kärleksbesked, bryter tystnaden om hemliga privatlivet. Jag är ganska. Många kritiserade det nya upplägget och hävdade att det var till fördel för de artister som just uppträtt under deltävlingen, men Gunilla säger att hon inte har någon egen åsikt i frågan. Det är många som kritiserar det, men jag vet inte om jag har tillräckligt mycket kunskap för att kritisera det. Kanske hade det varit bra att spela upp hela låtarna, även om det tar mer programtid. Man kanske kan ta bort någonting som är mer oviktigt, säger hon. Haft kronofogden efter sig. Under tiden som Hollywoodfrun varit i Sverige har hon varit i kronofogdens blickfång på grund av en skuld på 630 000 kronor som hon haft i flera år. Alla har kunnat läsa om myndighetens jakt på tv-profilen och hennes värdesaker. Hon blev av med smycken och kläder, men fick sedan tillbaka dem. Hon fick barnbidrag och andra bidrag från Svenska Försäkringskassan under flera år då hon bodde i USA, någonting hon inte var berättigad till. Men nu har hon nått en överenskommelse med myndigheten om ackord för skulden. Det betyder att den delvis skrivs av, men att en del ska betalas. Om hon inte sköter denna överenskommelse så kommer ärendet att lämnas tillbaka till kronofogden igen, vilket innebär att de återigen kommer återuppta indrivningen och utreda möjligheterna till utmätning, skriver Försäkringskassan enligt Expressen. Tjänade otroliga pengar. Tittarna som lärde känna Gunilla i Svenska Hollywoodfruar såg att hon levde ett redigt lyxliv, vilket hon fortfarande gör. Enligt Expressen tjänade 65-åringen 70 000 kronor per avsnitt som hon spelade in. Så hon tjänade bra med pengar där och då. I sin nya podcast, The Gunilla Podcast, har hon berättat om avtalet med tv-bolaget. Jag får inte berätta vad jag tjänade, men jag tjänade otroliga pengar på det. Eftersom jag hade kontrakt som sa att varje ny säsong skulle jag få mer, procentuellt, så var de tvungna att göra en grej med mig som kanske var lite ful. Vad de gjorde var att de gick ut i pressen och sa att jag inte ska vara med något mera. Jag fick inte mina 10 episoder som Maria Montazami och de andra fick, utan jag fick bara 6 episoder, och på det sättet kunde de sänka min lön, sa hon. Eftersom det nu var ett par år sedan programmet sändes får hon inte längre pengar därifrån. Flera undrar nu helt enkelt hur hon har råd att försörja sig, särskilt med tanke på att hon själv uppskattar att hon har 800 000 kronor i utgifter, hyra, hushållshjälp, mat, restaurangbesök, resor och pengar till Erika, varje månad. Jag känner någon som är mycket rik,
det hjälper ju, sa Gunilla i Rebecca Stellas podcast 2022. Okända avtalet med exet. Denne, någon, är Gunillas ex, dottern Erikas pappa. Reality-profilen hävdar att han skrivit över en stor summa pengar till henne. Med pengar från Erikas pappa. En man som inte kan försörja sin kvinna är ingen riktig man enligt min åsikt, sa hon till GP förra året. Däremot ville hon inte säga huruvida mannen, som är en miljardär i 90-årsåldern, som tidigare pekats ut som en av USA:s 400 rikaste av Forbes, är delaktig i hennes eller Erikas liv. Nej, ingen kommentar. Men jag kan säga att Erika har pengar så att hon aldrig behöver arbeta under resten av sitt liv, sa hon. Expressen har kommit över dokument som visar hur Gunillas avtal med exet ser ut. Innan 2015 betalade han 100 000 kronor i månaden till Gunilla och Erika, men eftersom Gunilla inte tyckte att det räckte för att finansiera den livsstil Erika borde ha med tanke på hennes pappas förmögenhet, så vände hon sig till domstol för att begära mer pengar. Förnekar att de får pengar. Dottern Erika, 21, förnekar däremot att hon och mamman skulle sponsras av hennes pappa, som hon inte har någon relation till. Jag kan inte riktigt kommentera det där, men varken jag eller min mamma är stöttade ekonomiskt av min pappa, säger hon till Aftonbladet. Hon säger att hennes ekonomi inte alls är speciellt bra. Jag är definitivt en fattig universitetsstudent. Jag är typ en barnflicka, så jag passar en femåring som jag älskar att ta hand om. Jag älskar henne och är nästan som hennes extra mamma. Det är det jobb som jag har, säger hon.